Välkomna till en ny video. Jag insåg när jag satt och redigerade att vi har ju inte någon bra början liksom, eller något bra intro på den här videon, eftersom vi filmar ju så mycket nu och bara tar det vi hinner och får med en video, och sen tar vi allt nästa i nästa video liksom. Så blir det lite förvirrande. Så det är därför det kommer bli kanske lite så här dåliga starter på videos och sånt liksom. Men det får ju bli vad det blir typ. Men ja. Nu är det precis, det är ju några dagar senare, så vi har precis haft Halloween. Halloween har precis varit nu i helgen. Och sen så är det är ju bara nästa, eller videon kommer upp nu i veckan, och sen är det ju en helg bara. Sen är det X-Cruise då. Är det ju. Så ja. Troligtvis efter den här videon så kommer nästa som kommer ut kommer vara X-Cruise. Och alltså, jag vill bara påminna er om att inte missa den, för alltså jag kan förespå till och med att den videon kommer bli helt störd. Så håll utkik för den, så ska vi försöka att få ihop något riktigt bra och kasta upp det så fort det bara går. Men ja, jag ska inte störa dig mer, nu hoppar vi in i videon istället. Kom! Ja, det börjar ju dra ihop sig mot Halloween snart, det ska ju bli en jävla fest och grejer, så Luke håller på och klurar ut vad det ska vara klädd till. Är det så det ska vara eller? Ja. Ska visa Patrik. Kompensera en stor på en dating i vanliga fall eller? Ska jag en liten fulis? Ja, gör en liten fulis. Jag ska få pip pip pip. Nej, men skål på er. Ser frillan bra ut eller? Ja. 100%. 100%. Där är vad Lucke gör i garaget när han säger att han ska till garaget. Och frugan liksom bara, vad bra, är din bil snart klar? Bara, vad fan, jag har varit där 4 helger. Bara, fan, du är snart klar? Ja, jag tar den framskärm. Jag börjar slipa här, nu har jag på. Jag får inte dricka Emma längre, för hon blir så jävla arg, du vet. För jag har ju sagt att jag är nykterist ju. Så om du kollar på det här så att, det var lätt öl. Nej, så att det enda chans för mig att dricka öl är att åka ut hit. Lägg att han i huvudet med en skit. Ta min dyrapar i ampejacka bara och lägg så som flexarna. Jag var inte senast, jag blev stenrik, men jag också fast. Nej, jag skojar. Nej. Beep. Nej, men så här, jag vet inte ni älskar mig och det förstår jag, eftersom jag ser jävligt snygg ut och liksom bara allmänt rolig och skön. Det är full jämt. Marcus. Nej, men så här, och ni kommer säkert sakna mig, men jag kommer tyvärr försvinna lite stund, för jag ska på semester. Men morsan har dem till Thailand i en månad. Ja. Det kan bli 3. Ja, det kan bli ett halvår eller så här med. Så tyvärr kommer det inte hända så mycket med Lukas 740 som du har gjort de senaste månaderna nu. Nej, när för att jag kommer in i... Alkohol är viktigare. Marcus, kan du ha... Nej, men jag kommer snart tillbaka och jag lovar att när jag kommer tillbaka, om jag överlever. Nej, men när jag kommer tillbaka så kommer jag köra fullt ut med bilen. Att jag tror... Vi ska ju göra rätt mycket på den. Så att det kommer ju ta tid, hur eller hur, men det kommer gå bra. Vi kommer ju slipa och lacka motorn och allting och försöka få i motorn så vi kan provstarta och se så han går i alla fall. Och så fort jag får se att han går så kommer jag få motivation till att fortsätta. Och just liksom, då kommer det gå undan, tror jag. Och sen blir det ju bara bläst i det där underredet och sen underredsbehandla och allting då. Och sen blir det ju... Då har det kommit rätt långt egentligen. Ja, det har jag gjort. Men sen hade jag bara hållit i den tiden jag inte gjort någonting alls, hade jag typ varit klar. Ja. Nej, men jag hade varit jävligt bra bit på vägen. Nu är det ju sånt här tråkigt jobb. Det här är ju det tråkigaste det med att slipa ner allt. Det är ju bara koppa det taket. Ja. Det skulle jag bli taklycka på. Ja, det skulle vi behöva lyfta ner egentligen. Det taket. Ja. Och det är det. För det, får jag motorn att gå åt man hör att den går på tåg och allting, då kommer man få sån jävla motivation till början och då kommer jag kapa taket och det är ingen åtvänd liksom, då är det bara att köra fullt ut och länge. Och sen för tanken är att jag ska kunna regga den i sommar. Men jag tror inte kanske det kommer gå. Men i alla fall inom några ett, två år. För det här projektet vill jag inte stressa upp. Jag vill ju liksom ta det 2 år så gör det inte mig någonting egentligen. Så att det blir bara roligt så länge tid det tar, tycker jag. Ja, det blir bra när det blir klart i alla fall, det är det som är huvudsaken. Förhoppningsvis. Filip har fått in den här i alla fall, den här har nog inte heller sett så mycket, för den här har bara stått övergiven. Vi är ju jävligt bra på att ha bilar som bara står som aldrig är med bakom kulisserna. Jo fan, det finns ju en video när vi hämtar den här. Den här har inte hänt något med, det är någon chalm med pumpen fortfarande som vi inte har lyckats klura ut, så vi ska kika. Jag slet ur den där igår och jag kommer ju slita ur den till likadan som är skuren. Den sitter pump och grejer på, så min tanke är att försöka kasta dit den pumpen på den här.
För att jag tror att det är den som är kall. Vi får se, vi ska försöka mixla lite med den här skiten. Nej, jag tror att det är pumpen som flödar igenom på den hela. Men jag tror det är sant för 20. Eftersom så länge vi rullar igången och håller den igång så går den ju. Ja, ja, det gör. Så att jag tror... Nej, men han har ju stått jävligt länge nu. Han har stått till jag vet inte om det är diesel än. Jo, det är det va? Min kollega. Han går bredvid. Han heter Ryssan. Jag vet inte vad det är. Han är från Lettland. Jag har släppat hit min ubåt. Ja, precis. Alfons. Det var det jag tänkte gå och visa. Alfons har ju fyllt ut sin plats nu. Han har gjort. Ni såg ju igår att han drog dit lite bord och lite grejer. Så nu har han ställt in 940 här. Det var den här som han gjorde i ett jävla... Jag kan nog fan klippa in det här inne någon gång. Så kan ni få se. För han drog ju årets jävla resa rakt ner i vattnet med den här. Som tog lite spö här. Och sen just här bak är ju det värsta. Taket är ju buligt så inåt helvete där. Även om ni kan se. Men alltså det är ju riktigt vint. Och sen likadant bakskärmen, bakrut och sånt. Det är mycket som har tagit spö på han. Men som jag förstod det på Alfons så ska han ha det typ som ett cab-projekt. Och då ryker ju helt plötsligt hela den här biten behövs ju inte. Utan då är det bara bakskärmarna som behöver riktas upp. För den här sidan är ju rätt fräsch. Det är dropplisten här uppe har fått en känga. Här. Så det är det jag ska snöa till. Och sen invändigt är ju typ rensat liksom på allting. Eftersom det var ju vattenskadat det mesta. Men i övrigt så är det liksom en ganska... OK liksom, så jag tror den här är ju fin i golv och allt sånt. Så jag tror det är ett bra projekt att gå på. Vi får se, ska vi försöka och, som sagt, börja filma lite mer nu. Då kommer vi kunna se lite när vi håller på att pilla med den här. För han startar inte just nu för elen troligtvis. Så det är lite pill och lite grejer som måste röra sig igenom där. Perfekt. Här är mina brams. Vänta, hur gör man det? Vänta, där, vänta. Där, jag kan ändra. Så här har ni POV. Så här ser Lucka ut hela tiden när han vloggar. Nu han är så fokuserad. Så här gör vi istället så kan ni se er själva sen liksom. Var det fokus? Ja, nu. Här är Flax. Och Jonte. Det är fan i Omer. Och hejsan Svejsan som hälsar till Lucka på Lut. The cameraman of them all liksom. Det känns som att man har en bergskeps. Det är min garagekeps, men den känns så jävla liten när jag var med en stor keps. Men du måste ju hålla kameran lat. Du kan ju filma dig. Jag fattar ingenting. Alltså, kolla. Det här är vad jag får sitta och redigera så här. Han bara skickar lite likes till mig så ni förstår vilket ångest jag lever i. Om man kör vloggen. Jag speciellt till annat i kameran som ska fokusera, inte han. Ja, han håller på att jobba på det just nu. Nej, fan vad stel det blir nu. Vad ska du säga? Jag vet inte. Om ni vill vara live med mig just nu så kan ni gå in i min sån här TikTok. Men det är för sent att göra. Jag vet det. Det var lite luring. Den där telefonen var ju den trasig när de köpte den. Äpplet där är ju någon som bitit i infär. Fuck, fel. Vänder om. Jag håller med dig. Nej, fel sida. Jesper, vänder jag sida? Ja, här är Lukas pissdäck i alla fall som han håller på. Ja, tönten har ju inte råd med äkta fälgar så han måste centrumvända ett par äkta plåtfälgar. Alltså, shit, du gräver din fucking små. Ja, du måste bete dig nu för nu är det liksom live på kameran här. Eller ja, nu är det ju... bakom kameran i och för sig. Det är så roligt att störa när han försöker koncentrera sig på sitt bloggande. Tyst. Förklara vad du har gjort istället, du kan inte gå helt tyst. Fattar du de som kollar på det här skit? Det kan inte fatta att skit hit. Hur fan ska jag kunna redigera det där med det? Okej. Okay. Det är som fet jävla hoj. Uff. Någon köpa? Nej, det ska jag. Det är ingen försäljningsmarknad. Tja! Nej, vad händer med skärmen? Jag heter Eva Kullström. Och today we going to mina D24 alltså. Och jag är i Kullström Import Trading AB. Yeah, today we go some polls. Nej, I go kidding with you. Nej men jag har då, ja, vad ska vi säga? Liksom tillet med en stora diet va. Nej, men jag har gjort ordningen 24 nu som ska in lägga. Kan du sluta? Alltså jag kan inte. Kan du gå bort därifrån eller? Yeah.
Jag skulle ju... Ja, jag är i alla fall med att köra här. Han ska ju strax. Jag ska bara på med den sista grejen jag behöver. Och sen då har jag ju knullat upp en bakskärm för att jag skulle åka och köra Filip där borta. Han där. För att han skulle köpa en XC70. Och då slänger jag på min MK19. Och det fick ju inte riktigt plats. Så att jag knullar min bakskärm. Så jag måste ju byta skärmarna. Så. Annars en gubbag till 740. Gott, vad har han gått? Jag tror inte han gått långt alls den här krossen. Han har gått 24 000 mil. Fokus. Ja. Ja, 24 000 mil. Han gått. Här är han till Öland. Han gick som en klocka. Och nu ska det i 24 då tänker jag. Stora diet. Så att jag kan, ja, förhoppningsvis få lite flickvänner igen. Nej, skämt sig. Nej, fan, jag kan få seriöst med mig. Jag ska, jag håller på i alla fall bygga upp. Så jag har dratt ut kabel här och allting, skärmar och ja, allting går ut på utsidan. Här får vi. Jag har gjort om elsyn och allting. Det är, så nu ska jag slipa och lacka motorrummet. Och sen bara på mig framvagnsbalk på vägen och i motor. Framvagnsbalken har jag slipat och lackat här. Den ligger här. Den är fin. Och det ska på antingen, jag har inte bestämt mig, antingen med luft eller coils. Jag är jävligt förnensam. Blir det coils så blir det en soplåg hela tiden, det är det som är jobbigt. Jag kommer inte kunna åka med fanskapet till. Så, tja. Välkomna tillbaka. Det har gått några dagar sedan sist nu, för jag inte... Ja, det blev inget filmat efter det, liksom, vi gjorde inget mer, så nu är vi tillbaka några dagar senare. Så ja, det som har hänt är att Filip har varit och skaffat en vinterbil. Men han är lite av en wild boy, så han har ju inte tagit en vanlig vinterbil som vanligt liksom, utan nu är det effekt som gäller som vanligt. Så nu är det liksom sportratt, short shift, sportstol, ja, allt sånt liksom. Sen är det en FK, större turbo, andra speedare, E85 och allt sånt skit som ger väl 300 häst eller någonting sådär. Så det är, ja, det är väl det han har att leka med nu i vinter. Men det som är grejen är att det sitter en rasad M47 igen. För problemet, eller ja, det är det som är problemet. Det sitter en rasad M47 igen som bara har fyrans växel. Så vi måste lösa det. Så vi har varit iväg och hämtat en M47 nu som ligger här, tror jag, någonstans. Här då. Så vi ska lossa den nu. Dränga på M47 så att vi har lite växlar igen, för då går det ju att latcha. Så det har vi gjort. Den här plockade vi ur, jag har inte gjort något mer än det, utan jag måste byta grenrör, måste jag göra. Och sen ta bort lite grejer som är klippta, som typ den här motorjorden är klippt och lite sånt. Så det ska jag skruva där, alltså det är bara att dänga lite in i nya motorn. Men jag tänker jag får göra det när de är klara med sitsen. Så ska jag byta låda och koppling och lite skit från den andra, för att ja, det är fräschare än det andra är. Så det är typ det vi har gjort på senaste tiden. Nu är det väl mörkt, jag luckar iväg och hämtar lite fälgar. Nej, det är skitmörkt, det går inte att se. Nu är det lite mörkt här inne, men luckar var iväg och hämtar lite fälgar och grejer här. Som man ska ha till... De här har Lucka hämtat i alla fall. Jävla massa 740 fälg. För jag vet inte om han ska köpa någon lekbil också, och då är det bra att ha lite Volvo-fälgar och grejer nu. Och speciellt nu när det börjar bli sommar sen också och vi har lite grejer med effekt, så är det bra att ha. Som den här lär ju bli optimal i sommar sen och bara latcha mig i tanken. Så ja, det är det vi håller på med nu liksom. What? Dra åt helvete var det sitter eller? Är det bra eller? Jag har varit och köpt nya fälgar om någon vill veta. Ja just fan, de måste du ju visa. Affa har ju för fan varit och köpt fälgis idag. Eller idag, men han var nu i veckan. Jag har gjort det här också. Det här är det, jag vet inte om ni visar det här, jag tror det. Moppen och allt sånt skit är här. Byggde en sån här, lite borrhållare för att kunna sortera upp borren och sånt. För att jag störde mig som fan på att jag inte hittar bits och sånt skit. Så det byggde jag en där. Sen satte jag dit en sån här på min plats som jag ska ha. Jag ska sätta en sån här med ståltriss här, för det stör mig som fan. Jag ska rensa gänger och sånt skit, så måste jag
gå över till det garaget som är bredvid. Nu har jag en egen sån här, för jag ska dra dit en sån liksom, så kan man slipa lite grejer här då, när man håller på med den här. Så det är väl det sköna. Så det har jag gjort. AFI 940 när den visar det. Men han har varit iväg och hämtat de här. Han har gjort workfälgar. De här ska på hans svarta Saab han har. Han kör ju DTM nu. Men tanken är att han ska slänga dem på... jag tror att de åker på Majas 240, för den ska in här i vinter. Så drar han på DTM på den, så ska han passa in med på Saaben. Men det är ju som sagt, det är tredjedelar splitfälgar. De är skitfina i banorna alltså. Det är liksom, han ska bara polera upp lite banor ska han göra. Centrumen är ju liksom fina, de är ju typ nylackade, ser det ut så. Men det är ingen märke på någon av ytterbanorna. Så de har ju klarat sig skitbra. Så de är ju skitfina så att säga. Så de kom han hit med idag då. Så de är 9 fram tror jag och 10 bak. Så ja, vi ska väl försöka, jag tänker att vi filmar och grejer lite i vinter sen. För han ska ju på dem på Saaben, så vi kommer ju behöva matcha in, eller ja, passa in det och grejer. Så det blir så att ni får följa liksom. För Saaben ska in här i vinter så fort han har fått igång 940. Så det är ju det som är tanken då. Så det har vi gjort. Sen tog vi även tag, för jag tror att man såg nog det på förra videon. Eller på de tidigare när vi höll på att slita i motorn eller, så var det totalt jävla kaos här. Så ja, det är jag snygga till nu. Jag kan göra det. Gick det bra? Timern såg ju bra ut, det var ju typ, vad tog det, 2,5 minut typ. Så det är ju rätt bra. Ja. Det var första gången. Du vet, vi snackar om det här lagret du vet. Ute i toppen. Vad sa du nu? Toppen på axeln, så skulle det vara ett litet lager ju. Ja, inne i svänghjulet alltså. Ja. Hur vet man om det sitter där eller inte? Eller att köpa. Ja, för de flesta vill ju helst bara byta splittfälgen. Så nu när man har ett par, är det lättare att byta än att de försöka. De där var ju 5 genom 114,3 med. Så det är många som åker dem säkert. Ja. Eller så här som har typ Nissan och såna skit. Mer camber alltså. Ja, mer camber. Ja, mer valsa skärmar, mer lite breddning. Det är ju så... Jag kan inte valsa mer skärmar. Nej, men du kan bredda. Ja, det kan jag. Men bara plåtbredda. Ja, det är så himla. Jag kan lacka med sprayburk om du vill. Ja, rosa. Ja, de har ju tänkt av sina finfälgar för att eftersom alla börjar åka split nu så har vi gått tillbaka till att köra originalfälgar allihopa. Så då tänkte vi att vi gör i ordning alla våra fälgar, hänger på väggarna. Kan man inte typ bygga en grill och de här istället? Så att man lägger massa kol i dem. Jo, typ. Eller filma på snap med kastar med skrotlådan typ utanför garaget bara. Så är man ju hemma. Mm. Får jag bara min sexnycklar. Nej, men nu i alla fall, lådan är nere där borta. Så nu ska vi bara ta och flytta över allting till den här lådan som saknas. För det sitter inget spakställ, ingen hardskiva eller någonting. Så vi flyttar över allting till den här lådan ifrån den. Sen är man hemma liksom. Så ja, det är det vi ska göra nu. Så där, nu är det några dagar senare. Och vi ska ju iväg på krogen imorgon. Så vi ska ju ha limon till det. Så vi tänkte att vi kör lite... beredelse liksom. Ska jag stänga. Så här, vi tänkte vi passa på att använda limon en gång nu innan så att vi märker så att allting rullar liksom. Och vi vet att det brukar vara jävligt mycket epor och skit i Kisa, så vi tänkte att vi tar ett varv dit och ser om det händer någonting. Se om vi kan stöka så mycket det bara går. Är väl tanken. Mycket nytt. Hoppa in här nu. Feta. Tack. Köp den nu, Jakob. Jag köper crossen nu. Vi kan ta till imorgon. Så nu har vi lite lillingar här stående jag liksom. Ska en ny rackare. Adam har vi tyvärr med oss. Dricker tjejdricka. Det ska jag också göra nu. Så vi klipper när det är lite mer stök, tänker jag. Hejdå! Thank you.
rate Eper typ. Nu spelar han. Jag spelar han nu. Nu är vi i Dräggstan här. Vad tycker du om Epan? Vad tycker du om Epan? Det är så jävla snyggt! Ah, kom, följ med! Vad har vi gjort? Vad har vi gjort? Han har åkt i lite. Det har gått dåligt. Det är Johan! Växel två! Tre då! Stopp. Det visper lite i bakaxeln. Något har gått dåligt. Jag kan smyga mig här, men något är så... Nice. I alla fall. Något har gått dåligt. Något har gått så jävligt dåligt. Hur vet du hur mer folk är? Min epa. Vad tycker vi om han? Pengen. Börnar du inte? Ska jag börna? Börna på Youtube. Ska jag börna? Nej! Ja, det är inte min idé. Jo, här. Nej. Vad tycker vi åt mig? Nej. Ge han på mat. Vad tycker du om Epan? Varför gjorde du inte dem? Här är min flickvän. Börna då. Vad tycker du om limon? Börna tycker vi. Nej, men dit. Vi är Berra och Börna. Berra kan Börna. Ska vi Börna här? Ta kort när jag har på min telefon. Så här, det är främst och fan. Ja, det är bra. Nej, jag tänker på så mycket man påstår. Det är så tråkigt annars. Jo. Jag har ljud. Jag får nog klippa bort. Det är lite lurigt. Det är ett problem. Ja, det är ett problem. Ja, hejdå. Om någon vill kolla på en riktigt kass vlogg så är det bara Kreditligan på Youtube. Ja, Kreditligan, vet du vad jag kan göra? Ni kan suga mig.